Hej, välkommen till kanalen igen. Ja, nu är det ju, nu kan man väl nästan säga att det är vinter då. När det ser ut så här. Och snön faller. Då har vi ju Volvon. Volvo BM:en. Ser kall ut. Inte bra. Men ja, det ska vi kanske råda bot på det lite grann idag, tänkte jag. Idag. Nu ska jag få se här. Den här rackan. Mår det kanske inte riktigt så bra. Trögt går den och styggt låter den. Så den där ska vi byta ut, tänkte jag. Så att vi får varmt och gött i traktorn. För så här vill man inte ha det. I och för sig. Det är ju lätt snö att torka bort. Så på så vis är det ju bra. Men ja, jag har en grej här. Ni ska få se vad jag har fått. Från Vevor. Nu ska vi se. Har ju fixat med en paketöppnad kniv. Det är som svårt att göra det här med en hand ändå. Men vad gör man inte? Jag har ju som hoppas att det här ska funka. Det ser bra. Oj, jäklar, vilken stor tank. Wow. Den var big. Det hade jag inte riktigt räknat med om man såg på bilderna. Här är avgassystem. Måste det vara något fäste. Och här har vi grejen. Ser ni vad det är? En dieselvärmare. Smidig. Och här var det fjärrkontroll. On off, plus minus. Riktigt bra. Och här har vi displayen. Jäklar, vilken lyx. Och det här ska in i Volvon. Volvo BM. Det kommer kanske ta sin lilla tid. Men ja. Allt ser så mycket mindre ut på bilderna. Det här var ju riktigt stora grejer. Den här hade jag ju hoppats. Jag hade ju en plats för den där. Men jag vet inte om den, om du får plats för. Det här blir spännande. Ja. Nu har ni fått sett grejen i alla fall. Från Vevor. Dieselvärmaren. Supertanken. Älskott. Hur många liter är det här på? Ja. Det där får vi lösa på något vis. Yes box. Då har vi det vi gör. Men ja. Vi får se vad som händer. Ja, så där ja. Då har vi ju kört fram traktorn och ska försöka få in den här dieselvärmen. Det här kan ju erkänna att jag inte har någon riktigt bra plan på det här, hur det här ska funka, men ja, på något vis ska vi få dit den. Men ja, det får bli en liten
liten nödlösning på det här tror jag. För att, ja, vi kollar sen hur det ser ut. Den är ju inte... Det kanske finns någon bra ställe att sätta den på, men just nu så ska den in i traktorn bara. Det är det som är planen. Den här jättetanken ska ju, vad heter den, också monteras på något vis. Jag vill ju inte gå direkt in i tanken för traktorn, tycker inte. Utan jag använder den här i första läget. Det finns ju grejer så att man kan montera den i tanken också. Det kanske blir det framöver när man har fått den där snilleblixten vart man ska sätta den någonstans. Men nu tänkte jag bara att jag ska montera den i själva traktorn och få dit den så. Men jag tänkte, här måste man ju borra fast till slangen och grejer också. Det hade inte jag tänkt på att man skulle göra. Det var lite för mycket grejer för mina tankar det här. Men det kan säkert bli bra. Bara man gör rätt. Och det ska vi försöka göra. Innan jag börjar med det här så kanske jag ska visa er hur, vart jag hade tänkt att jag skulle sätta den. I själva traktorn. Det har varit kallt några dagar nu så att man har inte varit jättesugen på att vara ute och jobba. Men där tänkte jag faktiskt hänga den bak. Ja, jag tror att det kan bli bra. Få tanken sättas fast där på något vis. Då får man i alla fall lite varm luft i hytten. Tyvärr ingenting på rutan just nu då, men det får vi ta sen. Men då kör man nu avgas och grejer där nere. Ja, kan man lyfta ur den lätt också. Så att det får bli. Så får det bli. Det är min plan. Sen så följde det ju med en bruksanvisning. Jag vet inte vart jag har den. Bruksanvisning, jag vet inte. Den var inte för dummy som man säger så. Utan den var... Vi kör på frihand så får vi se hur det går. Den var väl kanske inte så jävla utförlig. Inte när det gäller såna här göra bränsle, hål bränsletankar och sånt. Men vad fan, vi måste ju prova. Så, där ska vi ha hörlet. Vet du vad vi gör? Jag kom på det nu, jag är så jävla smart. Du, jag förbereder lite grann, så kommer vi tillbaka. För ser ni som håller på att jävla så här, det är ju jäkligt bra film det. Men ja, jag förbereder så mycket som det går, så får ni se hur det blir. Det finns ju färdiga sådana här man kan beställa också. Jag gjorde inte det, jag köpte en som man ska montera. Men ja, så är det. Vi återkommer. Man, I always had stories about the city life and the crazy nights. Figure I should probably give it a try. Maybe check it out, see what it's all about. But the traffic was fast and the money was slow. The people I met you never get to know. En timme ungefär. Nu har jag monterat den. Så att säga. Så att nu ska få se hur det vart. Det vart ju lite grejer kvar. Så att det är inte alldeles tomt. Tittade ju även instruktionsboken. Tittade lite halvfort i den. Men jag tror jag fick till det. Ja. Så här blev det. Dieseltanken ska trycka ner lite grann där, men det får duga så länge.
sitter ganska bra. Här är utblåset då. Tänkte jag på att ta på bakrutan. Och sen naturligtvis är det framrutan som är viktigast. Men finns det ett litet... Ja, man får fixa det här. Då. Man kanske får gå på ovansidan och ner på rutan. Så småningom. Det är ju mycket som ska hända här. Men det är ju som inte riktigt väder för att hålla på med sånt här. Och säg den glädje som varar för alltid. Nu när vi skulle köra igång den. Visste att jag hade lite diesel, men lite skulle jag ju ha. Och det är inte mycket det där inte. Och jag vill ju testa den nu. Så att det blir väl till att slanga då. Nu kom det igång, kan jag säga. Ska man suga riktigt. Det är sen gammalt. Den har inte blivit godare diesel. Det var bättre förr. Är man förvånad, det är kött. Dunkjäveln på Biltema. Trött jag blir. Hallå där. Ja, det här med kameror och kyla och vinter och amatör, det är ingen bra kombo. Så att det varit lite si och så med inspelningen igår. Men ja, därför tänkte jag köra en liten snabb sammanfattning om Vevors dieselvärmare som jag har satt i Volvon, eller BM:en heter den, 430. Nej, men så här är det ju. Det följer min fjärrkontroll i alla fall. Kan vi prova att starta den? Där har vi den. On. Tryckte man igång den. -8 står det på den. Så att det är lite kyligt ändå. Inte. Det här får ni väl kanske se också då. Hur det ser ut bakanför. Den här ska jag böja om sen så att den blir... Men det är slangar och sånt här så att... Men... Ja, vi får se om den purrar igång. Dieselvärmaren. Det här är ju... Dieseltanken kanske inte är den bästa placeringen där, men den, det vart där. Kommer det blåsa varm luft där när man sitter och kör. Nu knackar det till här bak. Kommer det väl förhoppningsvis börja på puffa lite grann här nu då. Komma igång. Spännande. Så nu är klockan snart 10. Om vi kollar till den kvart över ska vi se om vi har fått upp några grader i alla fall. Så det blir spännande. Han ska ju få starta först. Han har ju som inte knäppt igång riktigt än.
-8, full fart. Kollar vi till om en kvart. Klockan är nu 10 då. Ja. Så att... spännande. Nu kan inte jag stå här med dörren öppen. Det funkar inte. Ja, ge en chans att komma igång. Ja, men sådär. Nu har det gått... 16-17 minuter. 16. Ska vi se vad den står på för någonting. 2 grader. Jag vet inte om det syns. 2 grader. Ja, men det var väl bra. Det var väl riktigt bra. Ja, vad ska man säga då om Vevors dieselvärmare? Det är klart den gör ju det den ska. Den blir varmt och jag har ingenting att jämföra med. Men ja, prismässigt är den ju bra. De är inte speciellt dyra. Finns ju hur många modeller som helst. Det här var ju en modell som man får skruva lite mer på när man ska installera den. Det var ju lite så. Men i övrigt så är det ju från -8 till 2 grader plus 3 grader nu. Så att den gör ju sitt syfte även i den här kalla hytten. För vi har ju lite grejer här alltså. Här har vi ett hål rakt in. Och här är det ju, här sprutar ju värmen ut. Bra. Ja, men vad ska man säga om Vevors dieselvärmare? 5 kilowatt. Nu efter någon minut till så är det 4 grader där. Så att det är ju toppen. Men den funkar ju som den ska. Den värmer ju. Värmer och var bara och plus minus i med diesel och köra igång den. Det var väl kanske lite mer på just den här modellen då man ska den här ska ju som fastmonteras. Men jag tycker den blir bra. Sen naturligtvis till sommaren när det blir lite varmare och godare väder så ska den just sättas på något ställe där den sitter minst i vägen. Det här är bara ett provisorium för att vi skulle testa den lite grann. Men rabattkod och länk i beskrivningen. Och det är ju klart. Den gör det den ska. Och måste man ju säga är mycket bra i den här när det är 8 grader kallt och 4 grader i hytten efter en kvart 20 minuter. Ja, i alla fall, tack för att ni tittade. Prenumerera gärna på kanalen och ge en tumme upp så kommer det mer. Inte bara produktvisning utan det blir lite grann om själva traktorn och grejer också. Naturligtvis ska vi fortsätta titta på Kina och hälsa på Andreas som jag för övrigt har redan besökt. Så att det kommer en film om han strax. Så, tack så mycket. Hej!